Fintar kroppen dit. Dit. Ner. Och upp. Hoppa. Ner. Och ut. Ordet eldsjäl betyder enligt Svenska Akademiens ordlista en person som är brinnande entusiasm och passion. Vill verka för en ideell sak eller en viktig sak i samhället. Och jag som då har privilegiet och förmånen att ha fått lära känna Ken Kvist. Både som boxningstränare men också som vän måste säga att han personifierar ordet eldsjäl. Lite hårdare. 3, 4, skifta. 1, 2, 3 och 7 och 1, 2, 3. Världsklass på den. Kör vi, kom igen! Jag kommer rösta på Ken Kvist. Därför att han är en bra ledare och lyssnare. Och bra för sporten. Gjort mycket för ungdomarna. Och människor runt omkring. En av Ken Kvists styrkor är att ta fram ledare och boxare. Både motivera och inspirera. Och det är en gåva och en talang och en känsla man får ha. Så det är inte vem som helst som kan göra det. Så lycka till och rösta på Ken Kvist. Han tränar de allra minsta. Han har förmåga att se dem som inte riktigt vågar stå fram och tala för sin egen sak. Han plockar fram dem och lyfter dem, ger dem självförtroende och får dem att våga ta plats. Han tränar föräldrar med barn och förbättrar relationen mellan föräldrar och barn och får dem att få en gemensam aktivitet tillsammans. Och han tränar inte minst de allra äldsta i länge lever livet. Människor som är mellan 70, 80 upp till nästan 90 år får han att bli starka, tycka att de duger, får dem att få livsgnistan tillbaka och att orka mycket mer och att leva längre. Så vill ni verkligen hylla en eldsjäl, och eldsjälar är ju väldigt viktiga faktiskt i vårt samhälle, de som faktiskt utan egen vinnings skull engagerar sig för andra människor, då ska ni gå in och rösta på Ken Kvist, för det har jag gjort. Hey.